Ingen levende ved det endnu, men porten til riget er begyndt at åbne sig på ny. Natten blev så sort. Lillebror er død, mor, og månen er kommet bort. Jeg vil gerne tale med fru Drusen. Kære dansker, vi har med os en af Sveriges bedste läkare. Jeg har fået berättat for mig, at relationen mellem danskar og svenskar kan vara lite lätt ansträngt. När den stora uppväskarriet kommer så har jag inte att ställa upp. Jag är klar. Det är ju oss. Hvis riet ska redes, så må man bara ta de skrämmor det ger. Oha. Oha är inte nog. Det är för dansk babbel. Sens. Vi må finna lillebror. Han kender jeg. Är ni alla svenskar? Ni som har gjort det. Det är blod! Det är uthyggeligt. Riget bliver som før.